Först och främst, Helena, vad gör Pricer för någonting? Vi tillhandahåller en digital kommunikationsplattform för fysisk detaljhandel. Från början är vi mest kända för är den, den digitala prislappen, etiketten som sitter i anslutning till produkten. Men idag är det egentligen en, en större plattform som tillhandahåller olika former av digital kommunikation i butiken. Årets tredje kvartal var en betydlig minskning om man jämför med föregående års kvartal. Mm. Om jag förstått det hela rätt så var det ganska tuffa jämförelsesiffror. Mm. Vad är din syn på tredje kvartalet? Ja, men det, det stämmer ju att förra året hade vi en av, av vår tids största affärer som, som höll på att rullas ut. Så det är klart att det, det är en jobbig, en jobbig jämförelse. Vi hade, ett, vi hade ett fint tredje kvartal sett till den underliggande affären. Det vi saknade egentligen var de, de stora kundprojekten som titt som eh, tätt kommer på toppen av den underliggande affären. Så att, eh, och vi har en lönsamhet som, som ändå ser, ser väldigt trevlig ut. Så på det, på det hela taget så är jag ändå nöjda med det tredje kvartalet. Och hur ser ni på marknaden framåt? Finns det några trender? Eller vad känner ni att den rör sig? Ja, men det här är ju intressant. Hur, hur det har gått från eh, i takt när vi tillhandahöll en en hårdvara till butikerna så, så valde man att, ut, man tittade på sin ROI-kalkyl, man tog den största butiken först och sen gick man i fallande skala någonstans tills man såg att ROI-kalkylen inte höll längre. Idag ser upphandlingarna väldigt annorlunda ut och det här bygger på att, det, att som jag nämnde förut så är det mer en plattform för digital kommunikation i lite vidare bemärkelse. Det handlar om att optimera effektiviteten i butiksprocesser, förstås också att uppdatera priser på hyllkanten. Men det gör att många detaljhandelskedjor vill idag ta ett större grepp på sin digitala kommunikation i butiken. Och med det sagt så blir upphandlingarna typiskt sett större. Eh, fler butiker inom kedjan. Man vill helt enkelt ha en enhetlig, eh, ett enhetligt erbjudande i sina butiker. Eh, och Med tanke på den, den lösningsplattform som vi nu tillhandahåller så är det väl det som är trenden då. Eh, man kan säga som någon slags möjlig ketchup-effekt att affärerna... Det eh, finns en, en trend mot att affärerna blir större och större. Ni har fått en beställning av italienska Tosano nyligen mm. och En fråga som jag kanske borde ställa till dem, men mm. nu ställer jag den till dig. Mm. Vad var USPen som gjorde att de valde Pricer? Ja, men Tosano är en väldigt speciell och intressant kedja. De, de är väldigt avancerade i sitt digitala tänk. Och det är inte alltid typiskt för den italienska marknaden, men just den här eh, kedjan. De har inte så många butiker, men de är väldigt avancerade. Eh, vid sidan om att de vill ha en väldigt tillförlitlig Eh, uppdatering där vi med vårt unika system då kan, kan erbjuda en, en precision och en pålitlighet som, som svarar till deras förväntningar. Eh, så har de också eh, jobbat in ett, en större del av sina processer. Alltså de, de börjar ända bak i sitt eh, lager. Eh, alltså hur man packar Eh, produkterna på lagret för att effektivt få upp dem på hyllan i butiken. Eh, det här är otroligt viktigt för dem, att hantera sitt eh, ja, inventory management. helt enkelt. Eh, och där tillhandahåller ju vi genom vårt system då, eh, positionering för alla produkter i butiken. Och den här datan förser vi då lagret med, så att man packar man packar produkterna utifrån var de, de är placerade i butiken. och På så sätt får man ett optimalt flöde av produkten ända från lagerlokalen hela vägen till kassan. Det är Tosanos mål. Och vi är väldigt stolta att jobba, jobba med dem på detta. Ni visar fortsatt lönsamhet med en förbättrad bruttomarginal. Vad är det som driver den utvecklingen? Ja, Bruttomarginalen är en, en ganska komplex fråga egentligen för, för Pricer. Och, och det vi brukar säga är att typiskt sett så är ju inte... Alltså en hårdvaruförsäljning är ju typiskt sett inte någonting som man ser expanderande marginaler. Eh, däremot så, så lägger vi mer och mer lösningar på toppen. Och det är klart att när vi går från att vara en hårdvaruleverantör till att vara mer lösnings... Eh, tillhandahålla helhetslösningar, ja, men då, då, då öppnar sig också för, för andra typer av eh, för, eh, komponenter, till exempel då tjänstekomponenter, mjukvarukomponenter, cloudkomponenter och så vidare. Och där, där ser bruttomarginalen annorlunda ut. Men om man bara tittar väldigt specifikt på det tredje kvartalet eh, så är det klart att vi, vi har haft en väldigt gynnsam utveckling i i, i vårt produktions och leveransled och det är också delvis drivet av den här eh, minskade efterfrågan eh, på andra elektronikprodukter i hela världen faktiskt till följd av de handelskrig som pågår och så vidare. Så att det finns vissa temporära, eh, temporära effekter och den svenska kronan har naturligtvis påverkat också. Men, men sett över tiden så, så är det det som kommer Eh, driva en, en bruttomarginalutveckling över tid så är det att vi tillhandahåller en helhetslösning och inte bara en, en hårdvaruprodukt. Du är inne på handelskriget. lite. Om jag förstår det hela rätt så, så har det påverkat det till en viss del. Kan du berätta om det? Ja, det har väl egentligen påverkat oss, skulle jag säga på två olika sätt. Eh, den mest uppenbara som vi, som vi såklart såg, såg tidigt eh, det var ju att kostnaden för, för ett system går ju upp i Nordamerika, alltså så länge vi tillverkar i, i, i Kina. Eh, så där har vi ju tagit, tagit action och flyttat eh, delar av produktionen utanför Kina och så vidare. Men det har ju lett till vissa fördröjningar i investeringsbeslut på den nordamerikanska marknaden. Det, det kanske är en mer den som är lättast att se. Men, men den andra det som vi precis pratade om också att helt plötsligt går ju transporterna från Kina mer tomma. Eh, helt plötsligt finns det ett över, överflöd av komponenter eh, på Saker som kanske inte bara relaterar till våra produkter utan där man har sett en global minskning på elektroniktillverkning. Och Det har varit en gynnsam utveckling för oss som vi inte riktigt såg att den skulle komma. Så att, lite av en överraskningseffekt där åt det positiva hållet. Du är inne lite på det, men vad, vad måste ni vidta för åtgärder för att parera det här? Ja, men det handlar ju om helt enkelt att, att försöka minimera skadan, om vi säger så, från, från de här Och Det gör man ju framförallt genom att flytta produktionen då, eh, så att den inte... Eh, vi, vi tillverkar helt enkelt så lite som möjligt för den nordamerikanska marknaden i Kina. Utan Nu har vi lagt eh, produktionen utanför. Men man ska ändå veta om att vi säljer till detaljhandeln, eh, och detaljhandeln i sig har ju haft det jobbigt eh, av de här handelskrigen med tanke på att de produkterna de ska tillhandahålla till sina, äh, till sina kunder, alltså vi konsumenter, har ju blivit dyrare och därmed har efterfrågan gått ner. Eh, så att det är klart, följdeffekterna blir ju ändå, har ju ändå blivit eh, påtagliga. Avslutningsvis, vi blickar lite framåt. Vad lägger ni fokus på? Ja, men det handlar om den här att, att bli en leverantör av en helhetslösning. Eh, att gå bort ifrån att bara tillhandahålla en enkel produkt till att till att ta ett större grepp inom det området som kallas, kallas då Smart Retail där det handlar om att flytta in alltså algoritmdriven datadrivna beslut eh, från e-handeln e att också appliceras eh, in i den fysiska detaljhandeln. Eh, och, och det skiftet, eh, där behöver man ju också nå ut med den. Eh, det, det, eh, den analys man gör baserat på det här datat måste ju också här, nå ut till hyllkanten till konsumenter i form av ändrade priser uppdaterad invent äh, inventeringsinformation. Det kan vara olika Star Reviews och liknande som man vill kommunicera till konsumenten eller till den anställda i butiken. Och där har ju vi en, en unik äh, plattform som, som äh, löser detta på ett äh, pålitligt, energisnålt, och, äh, och, och snabbt och säkert sätt. Helt enkelt. Så att, äh, helhets, helhetslösningen, det är framtiden. Stort tack, Helena. Mm. Tack så mycket.